stabil för Erik. Följer semi. Vad sa du? Följer semi. Nej, där bort, längst bort. Är det semi nu? Kurdish necktie. Ola Pettersson, Nakadoyo tillvägningen. Johan Karlsson tillvägningen. Jag kan inte ta det. Håll i dem, håll i dem. Jag kan inte hålla i det. Aldrig. Ja, men det är farligt. Det går bra till vikten, eller? Det går bra till vikten, eller? Ja. Det går bra till vikten annars. Nej, jag har ingen aning. Jag tror jag ligger bra till. Jag tror jag ligger bra till. Jag hoppas det. Jag har inte kunnat gå härifrån. Och Sebastian Rosengren från... Sebastian Rosenstam från Seipel till Enberg. Jag kan inte vara inne längre. Sebastian Rosenstam från Seipel till invägningen. Vill du bara ha grejerna? Ja. Ja. Tack så mycket. Han heter Erik. Erik. Kom igen nu. Jag är 100. Kom igen Erik! Kom igen Erik! Fan, det är ingen som coachar honom. Vi ser ju. Jo, han är där. Ja, du ser ju. Nej, Erik. Jonas Westling. Martin Nilsson. Du måste flytta på. Gabriel Stark. Du vet, jag är så fan. Vi skedar dig hela igen. Det var lite skön, han var bitter. Nobody's cool so far.